Vi är halvvägs till Göteborg. Jag är vit. Med vita kläder. Men energidrycker som bara sjunger om det. Vi har en sofistikerad basist. Någonting där bak. Staffan med close-up. Mamma med vatten. Och jag. Batteritid, så att Shafax. Ricka, lilla Ricka. Det är allt jag har sett. Jag saknar på Stureplan här, va? Kinebla again! Vi har åkt förbi fucking Alingsås. Vi är på en mack. Mack. En mack. Ica. Mack. En mack. Mack. Snart framme. Seger! På Sightseeing Göteborg. Ganska taggad. Ja, faktiskt. Ganska fint. Förutom den där nice ställe. Nice ljud. Filmar ni? Jävligt trevlig arrangör. Deep down in my heart, I still love you! Vi tänker på dig, Erik. Ja, men. Vi tänker på dig. Det är så här vi värmer upp inför ett gig. Var cirka Dead Bang. Lyssna på Six. Kolla sig själv i spegeln. Rias, hur är det? Trött, men lite blastbiss kommer upp i gruppen. Ja. So far away! Sabro på prova. Sabro. Ja. Är du med? Jo, absolut. Är du med? Hur går det, Staffan? Fett bra. Det känns bra. Hur mår Shift? Säg hej till vår jävla vinnare. Hej! Bra jävla band. Här är vi Fred Durst. Ja. Det är bra. Göteborg. Tack. Jag gav 200,000% till Göteborg. Och det är för att ni är bra. Ja, morgonen efter kaos. Kaffe behöver definitivt inte förskaffas. Bra idé, Tommy. Pottan! Vägen för Göteborg. Definiera hat för mig. Vivaldi med fem metalheads. Jag har aldrig känt mig så sofistikerad och vacker i hela mitt liv. BK. Staffan, förklara för mig med ord hur det var. Förklara för mig med ord hur skönt det var. Det var ungefär lika bra som det var för dig. Det glädjer mig. Och det är inte som du tror att det är. Jag vill tacka alla som kom i alla fall. Stannade och sjukt bra arrangerat för övrigt. Så jag säger samma sak som förut. Åt Göteborg. Hej då. Sam sa så där. Han bara, jag vet inte, vi är samma. Sam är så klar. Så sa han så att det är faktiskt, hörru, slå dig helt. Och sen kommer det, och så då var det en massa ting jag ska se. Vi har en vaktare. Och vaktare sa, jag är inte gärna någon mer. Och sen sa vakten till gärna någon mer. Alltså, han kunde inte se någonting gärna någon mer. För att vakten var ju gärna någon mer. Så att det gick inte så bra. Det här var inte så jävla intressant. Kolla på det här istället.